killar gång och kvinnor vin och munter sång. Det har jag lagt till förflutna, förändras sen jag försåg dig. Rinner lusten hett i mig, försöker, men jag kan inte sluta. De som vet bäst säger sök någon annanstans, men jag hoppas ändå på min enda chans. Det flammar till när jag ser dig och marken börjar gunga. Jag flyger upp och jag ber dig att stanna där du är. Jag tror du vet vad jag menar och vad jag innerst inne vill. Så jag ber dig nu stå still för det flammar till. Har provat på de flesta kvällar, glömma dig, men allt jag vet är detta. Du är rätta. Jag testar rikta blicken på någon annan än just dig, men då förstår du att du gör det detta. Fram till jag ser dig och marken börjar gunga. Då har vi igång, härligt första hitet. Tack så jättemycket. Då ska vi in nästa gäng på golvet och det är nummer 66, 67, 68, 69, 70 och 71. Här kommer det musik, varsågoda. Jag önskar er lycka till. Madeleine är putt och vi har satt och sov. Kanske hon finns där någonstans, kanske ikväll är sista dans. Man får vara glad ändå, jag har mig själv och så inte att klaga på. Till en ikväll ska det hända. Till en ikväll ska det ske. Härligt, tack så jättemycket. Nummer 2. Vi ska ta in hit nummer 3. Och där hittar vi 72, 73, 74, 75, 76 och 77. Här är vi då. Nu kör vi. Lycka till. Jag minns den första dagen vi träffades på stan. Du fick mig att drömma i din blå. Jag hade aldrig mött något så underbart och sött. Nu vill jag veta mer, kan du förstå? Hur ska det bli, hur ska det gå när vi snackar om oss två? Är vi på väg med samma steg?
tackar. Hit nummer 3. Vi går vidare till hit nummer 4. Och in på golvet kommer 79, 80, 81, 82 och 83. Här har vi dem. Då kör vi. Lycka till. Musik. Tack så jättemycket. Nummer 4. Ett tid kvar. Men efter detta så ska vi ha 35B. Så 35B samlar er vid ingången. Nu ska vi ta in nummer 84, 85, 86, 87, 88 och 89. Då laddar vi och önskar er lycka till. Här kommer er musik. Tack så mycket. Det var uttagning.